en väldigt vacker bil mot en annan väldigt vacker bil. Men frågan är egentligen, kommer vi köra samma bil? Vet du, Alrik? Ja. Igår kväll sprang in en kaninbebis på min veranda. Gör en professionell mätning. Byt den där mot den platsen. Här, nu byter vi. På riktigt. Jag vet inte om jag gillar det här. Men den har ju det här extrema... Oj, vad var det? Jävlar vad den tog i! Oj. Lugn och fin, lugn och fin, lugn och fin, lugn och fin. Vad rallykalle? Ja, jag vill inte vara med. Ja, men då så. Rallykalle. Där kan man få det lilla. Ja, jo, men om man tar i så man skiter på sig. Mycket högre profil. Vad heter det? Polisdäck. Vad är det väldigt fina däck, bra sportiga däck. Men det här var ju helt magiskt med helt öppet här. Kostar den 400 000 mer än RSen? Yes. Känslan är vedervärdig. Så, nu har jag sagt det håller inte jag med mig. Men... Jag håller med om det och det är det enda som är viktigt. Men... Välkomna kära vänner till ett nytt avsnitt av Förnuft och känsla med Peder Karlsson och Alrik Södlind. Idag ska vi köra en väldigt vacker bil mot en annan väldigt vacker bil. Exakt. Ja. Men frågan är egentligen, kommer vi köra samma bil? Ja, det är ju faktiskt frågan. De är väldigt lika, va? Ja. Vi pratar naturligtvis om Audi e-tron GT. E-tron GT mot Taycan 4S Porsche. Den är ni redan bekanta med efter några avsnitt. Så vi har ju kört den väldigt mycket. Just det, vi har några 100 mil i den där rackaren. Ja, vi körde turbon väldigt mycket. Ja, just det. Framförallt Turbo S har vi kört banan. Ja. Taycan har vi kört väldigt mycket. Väldigt fin bil. Det här är ju, känner jag, kommer vara liksom ner till flavor, vad man gillar. Ja. Tror du man kommer kunna skilja på dem prestandamässigt? Jag har ju tjuvtittat på alla data och den där är ju lite snabbare förstås. Ja. Den här är ju så lite längre, lite rymligare, lite billigare, kanske lite mer utrustning, lite mer familjebil. Jag tycker den här är lite snyggare. Ja, jag har inte riktigt hunnit smälta bilarna än. Men den här är lite mer Batmobil och den där är lite mera racerbil. Ja. Den här är lite mera... De har en snygg linje på kupén där bak, jag gillar det. Ja. Men det kommer ju vara en smaksak. Två väldigt snygga bilar. Ja. Sen finns det ett problem för de här bilarna. Om man tycker om att köra fort så kan man köpa snart en Tesla med 1000 hästar. Okej. Samma pengar ungefär som de här. Oj. I alla fall om du går upp lite grann i de här bilarna finns ju i massor med utrustningsnivåer och olika motorer och miljarder olika sätt att få de här bilarna. Den här Porschen finns ju också med bakhjulsdrift och så vidare. Var du tvungen att förstöra det här fina stunden med att börja prata om någon 1000 hästars Tesla? Ja, alltså om man vill ha väldigt snabb bil, då ska man inte köpa någonting av de här. För då ska man köpa en Tesla med över 1000 hästar som, alltså 1100 hästar tror jag det är, under 2 sekunder till 100. Eller om man vill spara en 400 000, då kan man köpa sig en Kia som kör ifrån de här bilarna. En Kia? Ja! Nu fick producent Sebbe utlösning för att han har en Kia, den jäveln. Det är lite problematiskt. Alltså, bilindustrin eller bilmarknaden idag är svår att förstå sig på. När liksom allting bara åker fram och tillbaka. Ja. Det är inte som det var förut. Men nu måste vi också, det finns saker att slå ihjäl myter. Det handlar inte bara om att vara snabbast. Nej. Det är en jävla skillnad att sitta i en Lambo eller... Alltså, man kan tjata om 0-100 och skit. Det handlar ju om känslan när man sitter bakom ratten. Sitta i en Tesla Model 3. Jag skiter i om den har 4000 hästar och går 1 miljon kilometer i timmen. Känslan är vedervärdig. Så, nu har jag sagt det. Det håller inte jag med mig. Men... Jag håller med om det och det är det enda som är viktigt. Men... Det här är lite feeling. Det är efterfeeling. Men det finns en feeling också... Du kanske jag slog en buckla i den för att jag är så upprörd. Det finns en feeling som jag tror du skulle uppskatta. Ja. Köper du den nya Teslan, då kommer du komma kanske 60 mil. Den här kommer du 20-30 mil med. Ja, den gillar jag mer. Den är svår att ta. Men nu ska vi inte... Nu är det Tesla-förbud resten av dagen. Okay. Nu får inte du prata något mer om Tesla. Nej, vi måste kolla igenom den här Audi E3. E-tron GT. E3. G3! S'il vous plaît. Den här finns E-tron GT heter den. Japp. Den heter inte E3. Ja. GT. Japp. Och nu går jag och öppnar på Taycanen lite snabbt bara. Jag gör det. Så. Det ser ut som att det är en halvkombi. Men det är det ju inte. Men alltså det är Gud, så sjukt lika det är samma bil och det är i princip samma utrymmen. Hur stor skillnad är det då? Kan det inte vara någon skillnad? Alltså alla siffrorna på hästkrafter, pris, räckvidd, förbrukning
finns här uppe i luften som grafik. För det behöver inte vi berätta. Ja, men du kan i alla fall få säga vem av de här prismässigt, grundpris. Det är i princip samma pris båda bilarna. Samma pris? Ja, fast då är det utrustningsnivåer som skiljer. Så att, ja, men bil mot bil? Ja. Någorlunda liknande? Ja. Då borde väl Audin vara billigare? Nu ska vi se. 1 500. Ja. 1 180 000. Men gud! Okej, då får vi hoppas att Audi har gjort ett bra jobb om de ska kosta lika mycket då. Ja, sådär. Titta. Det är Frank. Frank. Jag undrar om det är exakt samma delar. Oj, vad fan är det som låter? Vet du, Alrik? Ja. Igår kväll sprang det in en kaninbebis på min veranda. Wow. Ja. Den var inte 1,3 meter lång. Nej. Den har rymt, den har blivit stulen. En kanin? Ja. En 1,3 meters kanin? Stulen i England, läste jag i morse. Nej, det här var en pytteliten kaninbebis som var alldeles själv. Tog du hand om den? Nej. Hur många kaniner får man ner på den här, tror du? Ja, men man får med sig en bra bag här. Ska vi se på, ja, man får med sig se på Porschen. Det här såg mindre ut. Nej, eller? Jag tror att det... Ska vi gör en professionell mätning. Byt den där mot den platsen. Alltså mot den här bilen. Va? Så här. Ja, det är samma lock. Så, här. Nu byter vi. Nej, fy fan. På riktigt. Jag vet inte om jag gillar det här. Ja, men det är så det är just nu i bilvärlden. Ja, men jag gillar det inte. Skodan vi körde, den hade Audi-grejer i sig. Det står Audi på delar. Alltså, Jag gillar det inte. Nej. Men det är så det är. Det är men jag gillar det inte. Nej, det är som kläder kanske. Så att Audi, de kommer lite efter Porsche-bilen. Och då har de kommit på att om man ska öppna frunken finns det en knapp här. I Porsche måste man in i menyn och greja. Och om vi går in här i Audins interiör ser vi att de har tagit bort den här undre skärmen och tagit dit riktiga vanliga knappar. Så att den här bilen är lite lättare, lite mer vanlig bil, vanlig Audi. Vad man gillar sen är ju smaksak, men det här är ju enklare. Sitter du bra? Ja, det som är stora skillnaden här är att man får i priset ingår ett mittenbälte. Alltså den är gjord för den är inte gjord för 3, men det går att sitta 3. Där får man betala extra för att få den här 3-sits-versionen. Nu gick stereon igång igen, Rickard. Men det är väldigt skålat och fint. Och väldigt dåligt om man är mittenpassagerare, inte bekvämt. Sänk volymen jättestor bara, precis. kardantunnel fast det inte finns någon kardan. Men jag sitter ju nästan med huvudet i taket. Eller jag gör faktiskt det om jag reser på mig. Eller sitter med en rak rygg. Jag slår inte i huvudet här. Gör inte det? Ska vi byta? Ja, det gör vi. Det byter. Men man sitter ju mysigt, men alltså det är inte... Oj, jag får svårt att få ut fötterna. Det där baksätet var bättre. På vilket sätt? För att jag slog inte... Ja, det är bättre Det är bättre takhöjd. Ja. Det är Men bättre takhöjd i Porschen. Är det för att det är glastak här, tror jag? Kan vara så, men det var Jävlar, bättre. vilket glastak! Alltså fan! Det är snyggt. Ja, det är ju skitballt. Det är inte ens någon sån här grunka i mitten här. Det är öppet hela... Men som sagt, man sitter okej, men inte så mycket mer. Det är ganska dåligt utrymme för fötterna. Uppåt och neråt. Mm. Ja. Och man har inte långt stöd heller, men... Men det här var ju helt magiskt med helt öppet här. Nu ska man ha en tävling igen. Yes. Ja. Och ingen lottning? Nej, aldrig oss. Här får man prestera. Ja. Men först talar vi om vad man kan vinna om man presterar. Shinemate. Oscillerande polermaskin. Ja. 2 stycken. De är värda 7500 kronor styck. Och jäklar. Vet du vad skillnaden är med oscillerande och roterande? Berätta. Den här snurrar lite så här så att den inte ligger på samma punkt hela tiden. Det betyder att den är mycket snällare mot lacken. Ja. Man bränner... Idiotsäker. Just det. Ja. Just det. Ja. Man kan liksom trycka på, man kommer inte sabba lacken med den här. Nej. Nej. Den är ställbar och det har batterier som räcker 45 minuter. Ja. Så man behöver inte ha en lång sladd heller. Nej. Och det ingår till batteri så tar 45 minuter att ladda så man kan liksom hålla på hela tiden. Man kan polera bilen dygnet runt. Ja. Vilket är helt underbart. Det är många som gillar det. Ja, det är ju så. Jag tycker vi gör så här att på tal om idiotsäker så kan väl människor få, de som vill tävla, ni som ska tävla, berättar om vad ni har för utrustning idag och varför just ni behöver den här oscillerande polermaskinen från Shinemate. Och då kan man ju dra till med någon snyfthistoria att man har förstört lacken på sin bil för att man hade en... För man tryckte på med sin... Ja, med sin icke-oscillerande... Roterande, ja. Till exempel. Det kan man göra. Vi ska inte tala om för er vad ni ska säga, utan det, men... skriv in till... Alrik Automotorsport
alrik.se. Alltså alrik@automotorsport.se. Med vad ni har för grejer idag och varför just ni ska vinna den här fantastiska tävlingen. 7 500 bagare, det är inte så dåligt. 2 stycken har vi. Ja. Och så får man med en liten sån här också från Sonax. Sonax Profiline Cat Yes. Max. Det här blir jättebra. Ja, jag tror att det här kommer bli toppen. Jag skulle vilja ha den här. Vet du vad det var i den här bilen när jag hämtade den? Eller vad som satt här? Nej. Kolla, rökarpaket. Nej. Borde inte det vara förbjudet? Jo. Va? Jo. Uppmuntra till missbruk på det här viset. Sen i tidningen kommer vi köra den här. Vi kommer mäta allting, vi kommer skriva alla små detaljer, alla laddkurvor, all räckvidd och så kommer vi slänga in en Audi e-tron, den vanliga, med S-versionen med dubbla motorer bak i det testet. Så att om du vill läsa ännu mer, så fakta, exakta saker, så köp tidningen. Ja. Eller ta en prenumeration, kostar 49 kronor i månaden. Då får man minst 2 digitaltidningar i månaden. Plus man kan läsa alla gamla tester, 3000 tester och dina fina krönikor. Mina fina krönikor, de är väl viktigast egentligen. Ja. Nu har du sålt nog. Det låter fortfarande lite kallt i asfalten. Okej, det låter lite grann. De har lagt ner väldigt mycket energi på att få ett skojigt ljud som ska vara lite elektriskt. Den styr fint. Den känns väldigt precis att köra. Och det vad tycker du om displayerna jämfört med Porschen? Alltså de har ju tagit bort, det är mindre digitalt och lite mer analogt. Ja. Det gillar jag faktiskt. Kan ju faktiskt tycka det är nice också. Det är Dynamic. För alltså kostar de lika mycket, då måste ju Audi göra en jävligt bra, liksom lite mer snärt. För det känns som att Porsche liksom är, i alla fall andrahandsvärdet kommer ju vara bättre på en Porsche än vad den är på en Audi. Ja, det tror jag också. Eller? Det tror jag också. Så nu är det liksom upp till bevis om den ska kosta lika mycket. Och så kan man köpa Porsche med bakhjulsdrift. Eller är det här standard? Alltså det är utrustningsgrejer. Ja, det kan ju vara så att Audi är mer utrustad då. Det är en djungel av utrustningsnivåer och det går inte riktigt att jämföra bilarna. Det får man hålla på en vecka bara att lägga ett pussel. Så sätter du bygga på hemsidorna själva. Vi kan inte hålla på med det där. Den ligger väldigt platt. Man känner att den är tung under och det ska den vara. Och vad den är fin. Ja, det var den faktiskt. Det var nice. Det var väldigt fint. Och nu ska vi ta bort ESP:n tycker du? Ja, vi gör det. Det måste vi väl göra. Ja. Men kör försiktigt bara. Tänk på att vi har barn båda två. Och... Ja, det har vi ju. Men vad menar du då? Ner. Ja, att du måste köra försiktigt. Ja. Så. Men den har ju det här extrema... Oj, vad jävlar vad den tog i! Så ja. Den exploderar ju. Herregud. Det börjar sådär. Den var fin. Alltså den bet ifrån bra. Den biter ifrån ännu mer än RS6 som är kanske vår favoritbil. Men gud. Alltså, den är bakhjulsdriven. Man får vara med på ratten lite mer. Jag har suttit och sovit och tänkte att det här är ju bara... Ja, nu får du fan skärpa till det lite. Det är en GT-bil säger man. Det är skojigt med GT-bil, för vad är en GT-bil? Ja, Grand Tourer. Ja, och vad gör man med en sån? Ja, då åker man långa sträckor och myser. Exakt. Och det är skojigt med en GT-bil som man kommer 20-30 mil med. Eller hur? Ja, det är lite konstigt. Det är lite konstigt, ja. Helt riktigt. Men den var mer överstyrd än jag hade väntat mig. Ja, jag märkte det. Man får vara lite mer på... Man får vara mer på rattningen mer än jag trodde. Men det är bra. Det är mer sportbil än GT-bil. Men den understyr väldigt. Den understyr mycket. Sådär. Nu är det någonting med... Det understyr väldigt mycket. Och sen så är det någonting... Audi Presence. Ja, det struntar vi. Ja. Oj, vad understyr. Oj. Lugn och fin. Vad rally-Kalle ja, jag vill inte vara med. Ja, men då så. Rally-Kalle. Ska du ta vi kör på asfalten idag. Ja, absolut. Men det är så imponerande med de här bilarna. Hur de ger sin effekt på en gång. Helt otroligt. Och din effekt, den försvann. Eller? Nej, men det är så här när man sitter och tvingar upp den för du vill ha upp den på ställ. Ja. Och den bara går rakt fram och sen... Och så sticker den. Ja. Det är lite läbbigt. Det är lite läbbigt. Ja. Då får man med. Jag tror att jag ska köra oöverstyrt idag. Okej. Den var lite så här understyrd som gamla Audi Quattro-bilarna var. För de var svåra att köra. Ja. De var ju understyrda
på den tiden, urkvattor och där. De var ju kända för att vara svårkörda. Men extremt snabba och effektiva förstås. Och så har den här elljudet som brummar iväg. Jag köper elljudet. Gillar du det? Ja. Alltså för sportig körning, varför inte? Fan, jag måste rätta till sittställningen. Jag sitter som en jävla apa. Det är nu det händer. Klara, färdiga, kör! R6an med lite utrustning gick det in på 1,5 miljoner. Det gör vi den här också nästan. Men du får ju RS-versionen av den här. Jag trycker på varenda knapp i hela bilen medan jag kör. Ja, det är bra. Oj, bra. Jävlar, nu går det fort. Det går fort. Så att det liksom till och med blir lite G-kraft i inbromsningen där, kände jag. Jag är så jävla fokuserad. Ja, det är bra. Och kom ur den här kurvan nu då med lite heder. Ja. Och så bromsarna tar. Bromsarna tar bra, vilket är väldigt viktigt när man kör. Där! 42,57. Ja, vi slog. Yes. Det går alltid klämma en tiondel till. Ja, jag tror Porschen kommer vara mycket roligare att köra. Det tror jag med. Nu har vi Sport Plus på. Den här har 41 hästar mer. 41 horsepowers. Yes, mer än den här Audi. Ja. Initialt så känns det som att den är mindre. Det känns som att framhjulen sitter närmare. Konstigt. Alltså det är ju samma bil under till. Men den har en annan känsla i sig. Och det måste det vara, annars vore ingen det. De kan inte ha två likadana bilar fast lite olika kaross med exakt samma sättning. Nej. Trycker man där då eller? PSM Ja, nu är av. allt av. Glöm nu inte det, Ulrik. Okej. Jag är på, hoppas jag. Ja, men lite för på. Ja, den här har ju en annan lätthet i steget. Tycker du det? Ja, jag tycker det. Men jäklar vad det understyr också. Ja. Hör du vad det understyr? Oj. Samma ställe. Du kör av på samma ställe varje gång där. Ja, jag är nästan bara av. Nästan. Det ligger så jävla jordhög där. Du, jag tycker inte... Nu tycker jag... Innan jag satte mig in så tänkte jag att Porschen kommer vara mycket mera tail happy och hej och hå, men det kan jag inte påstå att den var. Nej, inte jag heller. Där kan man få det lilla. Ja, jo, men om man tar i så man skiter på sig. Oj, gräs! Ulrik, för helvete. Gräs. Ja. Nu måste jag säga att jag tycker de känns mer lika än vad... Än vad vi trodde. Ja, faktiskt. Det är den här Turbo S-versionen vi har kört på banan. Ja. Den var ju... Den släppte loss mycket mer. Den hade den här kraften som eller som så var det att det var mera kraft. Ja. Den här kurvan... Det var likheterna större än vad jag trodde. Nej, det är ingen idé. Nej. Det är ingen idé. Ingen idé där. Nej. Den har inte den kraften som behövs för att få släpp där. Nej. Men visst har den en lite lättare känsla i styrningen? Eller är det bara jag som hade lite... Ja, det är möjligt. Men jag tycker de låg jävligt platt och fint bägge två. Ja, det är ju samma bil. Ja. Jo, men vad fan, hur ska man kunna välja då? Ska det bara falla på utseende liksom? Eller? Ja, det kan falla på komfort också på långväg, men jag har väldigt svårt att tro att det är någon skillnad där. Okej, är du beredd? Vet du vad du ska göra? Jag vet, jag hittar runt alltså. Ja. Klara, färdiga, kör. Jag vet inte om jag känner någon skillnad där direkt. Det är... Jag tror det är 1/10 till 100 som skiljer. Okej, enligt officiella siffror. Oj, vad det fort går. Alltså den accelerationen är ju... Den är fantastisk. Och den är så snabb. Alltså den är så... Helt makalös. Det bara jag svänger och far. Ja, det gör du. Här får man liksom ligga bara på en liten lätt understyrning. Det är inte mer... Det går inte att göra på något annat sätt. Nej. 43,15. Men vad fan? Den är inte riktigt lika snabb. Hur fan är det möjligt? Kan det vara så att det är breda däck på Audin som har lite mer grepp?
Vad fan är det? Jag ligger ju, jag kan inte, du hör, den ligger ju och tuggar hela tiden på gränsen. Ja, den ligger och tuggar på hela, absolut. Jag kan inte köra så mycket fortare. Nej. Ja, nu har vi alltså Audi-däcken här. Det är mycket mer låg profil. Goodyear-däck och de har alltså 305/30 21-tummare. Ganska tunna och fina breda däck. Och går vi över till Porsche. 285/40/20. Michelin. Mycket högre profil. Vad heter det? Pilot Sport. Polisdäck, vad är det väldigt fina däck, säga? Bra sportiga däck. Men som sagt, det här visar ju att däcken är ju ibland viktigare än bilen på bana. Eller? Vem säger det? Jag säger det. Du säger det? Ja. Titta på Formel 1. De går in på för däcken är dåliga och sen så kommer de ut igen och kör de 3 sekunder snabbare. Jo. Alltså däck avgör så mycket. Porschen borde ju vara snabbare. Men vi fick den inte åka snabbare. Nej, för den har så mindre... Den ville understyra mycket mer. Den har mindre gummi i marken. Ja. Den här har mer gummi, alltså går det fortare. Ja, så enkelt är det inte. Men... Jo, för det här är ju lika bilar egentligen. Det är väldigt små skillnader i bilarna. Tänk om Audi har gjort någon tryck på någon knapp så att den där är bättre. Tryck på en knapp? Ja. Då för knapp. Det är bara massa inställningar och skit. Ja. Den där var med så som de ser ut nu, levererade från Audi och levererade från Porsche. För det är de som har satt på de däcken. Absolut. Som får representera bilen. Idag så är det så här att Audi är snabbare. Ja. Med en halv sekund. Just. Men skulle du slänga på lika bra däck på den där så skulle du jämna ut det där. Ja, det är möjligt. Men det får framtiden utvisa. Nu har Porsche valt att slänga på de här. Yes. Och det är de som sitter på från fabrik. Och därför är Audin snabbare. Ja. Jo, men idag är det så. Ja. Ingen snack om saken. Vilken skulle du välja? Nu kommer vi faktiskt lite förbi. Det är kärnfrågan. Ja, ska vi ta den sista? Ja. Är det här en storfräsarbil, undrar Jakob M? Men det tycker man tycker. Jag gillar den här. Jag tycker om den här bilen. Den ser ut som en storfräsarbil. Ja. Definitivt. Jag tycker den är vacker och den är fräsig och jag gillar den. Så att jag säger ja, det är en storfräsarbil. Den tar plats och den är imponerande. Ja, faktiskt. Skulle du välja den här före Sportturismon då? Nej, det skulle jag inte. Nej. För att det här skulle vara en bil som jag skulle behöva en bil till för att ha. Och där är jag inte riktigt med en sån här bil. Nej. Men Sportturismon, då skulle jag kunna ha den som enda bil. Och då skulle jag kunna välja den. Så att Sportturismon slår den här, definitivt, för mig. Är det här mer en Alrik-bil än en Peder-bil under Skytts 95? Du, jag skulle säga så här. Med tanke på att det är en elbil så är det en Alrik-bil. Med tanke på utseende och liksom att den är som den bilen den är, så är det en Peder-bil. Så det här är nog både en Peder och en Alrik-bil, skulle jag säga. Det är nog så. Ja. Funkar baksätet för en normal människa, undrar Peter E? Absolut. Ja, fast det är ganska trångt. Ja, men det gick bra. Jag är inte skitkort och skitliten. Ja, men inget bekvämt. Nej, men man kan sitta där ett bra tag. Det är sämre än många familjebilar. Ja. Varför köper man den här före en RS6, undrar Robert V? Jag vet inte om man gör det. Jag tror inte man väljer mellan de här två. Man väljer inte mellan den RS6 och den här. Det är två helt skilda bilar. Ja. Hur ser bakdelen ut egentligen, undrar Tommy D? Jag tycker den är snygg. Jättesnygg tycker jag. Jag gillar de här skulpterade höfterna. Jättesnygg. Ja, jag tycker den är snygg. Den vinner designronden över Porschen enkelt, tycker jag. Ja, den tar mer plats. Ja. Och jag gillar de här lamporna som blinkar och grejer. Ja. Den är väl designad. Ja, jag gillar den. Hade du hellre haft den här bilen med fossilmotor, undrar Gustav K? Ja. Med en V10 på 700 hästar. Nej, men det hade jag. Ja, så är det väl. Eller nej, jag skulle hellre ha som den här förstås. Ja, det skulle du såklart. Men jag skulle välja fossil än så länge. Jag ska bara ta sista innan vi tar betygen här. Ja, vi måste köra jämförelsen. Ja, det ska vi också göra. Men så här säger Audi. Med en lång hjulbas kombinerar den körningens underbara sportighet med vardagens krav på funktionalitet. Karossens konstruktion vittnar om kraft och prestanda. Oj. Alltså, lägg ner allt det här. När jag går in och ska titta på bilar så vill jag ha fakta. Jag vill inte ha de här någon jävla marknadsförares floskler. Sluta med alla bokstäver som inte säger någonting. Lägg ner. Och det är så svårt att hitta basfakta på bilar. Ja. Alltså vad den kostar eller vad hästkrafter eller vad den fördrar. Det hittar man aldrig, men man hittar bara en massa floskler. Så det gäller alla biltillverkare. Ja, nu är det dags för den stora det här var en svår match.
skulle jag vilja Det säga. är en svår match, ja. Jag uppskattar definitivt Audis ratt mycket mer än Porschens. Jag uppskattar Porschens den här skärmen lite mer. Den känns som en 911. Men jag gillar att de här knapparna mer än det digitala på Porschen. Jag med. Så interiören är svårbedömd. Den är liksom lite grann 50-50. Det är en smaksak. Det är en smaksak. Allt är smaksak. Shit, de är så lika de här bilarna. Det faller på vad man gillar. Ja. Ska man tänka ekonomiskt så ska man välja Porschen, för den kommer ha bättre andrahandsvärde. Har det alltid varit. Men om man tänker bort den ronden och säger att man privatleasar dem för 3 900 kronor i månaden i ett år, vilket man aldrig kommer kunna göra, men man säger att det var så, så skulle jag välja Audin. Därför att? Jag tycker den är så pass mycket snyggare än Porschen. Och jag tycker den har mer närvaro. Jag gillar Audin faktiskt snäppet bättre. Jag håller ju med. Skulle jag köpa den så skulle jag definitivt ha Porschen, för det är skojigare att äga en Porsche. Det kommer bättre ekonomi att äga en Porsche. Och man kanske... Ja, alltså skojigare att äga en Porsche? Jo, jag vill säga, det är skojigare att ha en Porsche. Ja, om man har någon form av självkänsleproblem. Nej, att du måste ha en Porsche för att då kan du gå och köpa en 924. Det känns mer exklusivt att äga eller köra Porsche. Ja, men nu är du inne på känslogrejer. Ja, absolut. Ja. Så ren funktionaliteten är ju samma sak. Det är vilket men samma sak. Samma funktionalitet. Ja, okej. Jag väljer, med knapp marginal väljer jag Audin. Jag skulle nog ta Porschen bara för att jag tycker att jag skulle tycka att det var skojigare att äga en Porsche. Okej. Vad ger vi dem för betyg då? Det är svårt. Det är skitsvårt alltså. Jag ger Porschen 6,5. Jag har ju kört den här Porschen mer än vad jag har kört de flesta bilar. Alltså fast i olika versioner. Den är skitskön att åka långt med. Fantastisk. Och det är en jättebra bil. Men det är också en elbil med allt jävla strul som det innebär om man inte laddar hemma och så vidare och så vidare och så vidare. Jag ger Porschen 6,5 poäng och jag ger Audin 7. Det är orättvist att jag alltid säger poängen först, för då kan du reglera din poäng. Nej. Sånt gör inte jag. Du känner mig för bra för det. Och den här körningen, alltså, den är ju så magisk. Ja. Man vill ju bara åka och köra. Ja. Men vad har du satt för betyg? Jag kan inte skilja dem. De blir 8,5 båda två. Jag klarar inte av att skilja de här bilarna, för de är precis likadana. Lite snyggare design på Audin. Känns lite faktiskt modernare i och med att den är mer retro. Ja. Så att okej då, vi ger den ett halv poäng till då. Audin? 8,5 och 8 på Porschen, för den ligger lite efter vad det gäller infotainment och sånt där. Det är inte lika bra där. Då avslutar vi, skulle jag vilja påstå, med ännu en skräll. Ja, det gör Audi slår Porsche. Väldigt konstigt. Ja, så blev det. Ja. Det är dagens betyg. Jag måste säga att det var en otrolig skillnad på Taycan Turbon och Taycan 4S. Ja. Jädrar vilken skillnad på körmaskiner. Ja. Och man vill ha en bäst, man vill ha en adrenalinkick. Ja. Det var väldigt stor skillnad. Fantastiskt. Det var väldigt stor skillnad. Ingen dålig bil mycket större skillnad än vad jag hade trott. Men gud, vad äter man i Tyskland förutom bratwurst? Det ska vi inte ha, det passar inte de här bilarna. Nej, vi åker till någon fin restaurang och äter något dyrt. Det gör vi. Det passar sig. Jag bjuder, självklart. Ja, som vanligt. Vi åker till något dyrt ställe bara. Skit i vilket det är. Vi åker till något dyrt bara. Ja, vi ska treat ourselves. Ja. Det ska man göra här i livet. Okej gubben, vi hörs. Hej.